Tack. Ett år sedan så stod ni här och gjorde Dangerous. Och så efter det så svarade ni smått generat på frågor om en eventuell internationell karriär. Resten är historia som kan sammanfattas så här. Wow. Ett diplom till Roxette 1989. Ni har alltså sålt över 3 miljoner skivor i år. Ja, helt otroligt. Ja, otroligt. Det har varit ett otroligt år för er. Varsågoda. Tack så hemskt mycket. Tack. Fantastiskt. Vad har ni personligen lärt av de här framgångarna? Ja, allt möjligt. Det har varit ett hemskt lärorikt år, inte minst då i själva jobbet förstås. Man tror att det är ganska så likadant här utomlands som det är hemma, men det är det inte riktigt. Nej. Det är fruktansvärt tufft, fruktansvärt jobbigt och man är aldrig hemma, man reser hela tiden. Och... Men framförallt så har det varit otroligt kul och roligt, verkligen roligt. Och vi har ju träffat så mycket intressanta människor bara uppkomma och resa runt i Amerika där jag hade aldrig varit då. När vi pratades vid, det var ju första gången jag kom dit. Vad hände nu då, 1990? Ni skiva? Ja, ni skiva. Ta det lite lugnt och skriva ihop en del låtar. Och... Ja, gå in i studion i februari. För en sista fråga. Är ni inte ihop egentligen? Och du visste så många gånger vi har fått den frågan. Alla ställer på. Nej, det är vi inte. Vi är väldigt gulliga. Det är inte jag.